bör vi närma oss slutet av konserten. Tack till er som kom hit för att lyssna. Jätteroligt att ha er här. Det blir inte mycket till konsert om han inte är någon publik, så ni är jätteviktiga. Tack för att ni kom. Sen har vi några här på scen som vi vill tacka lite extra. Hubbe börjar vi plocka fram här. Tack Hubbe för ett fantastiskt solo. Väldigt njutbart. Och det tror jag att alla här håller med om, eller hur? Ja. Fantastiskt bra jobbat. Roligt att höra dig som solist. Tack. Sen har vi Maria. Får också komma fram. Alltså det solot. Jag tror att jag kan tala för hela flygsektionen när jag säger att vi är stumma och på 100. Helt fantastiskt. Och vi har en blomma till dig också. Det har i den stora äran att lämna. Sen har vi ju Roger. Tre konserter i rad har det blivit nu. Ja. Jätteroligt att ha det här. Du sätter verkligen fart på oss. Eller hur? Ja. Och, eller hur? Ja. Full fart hela tiden. Men det är roligt att ha det här. Vi har en blomma till denna. Och jag kan ju avslöja för publiken att Håkan kommer tillbaka. Höstkonserten kommer Roger att dirigera igen. Och det är vi jätteglada för. Men stort tack för idag. Ni såg att han blev så ivrig så att han slängde iväg pinnen där. Men det gick ju bra ändå. Tack! Sen tycker jag faktiskt att det här är några till som jag vill tacka. Som ni kanske har märkt så har det varit bland de yngre medlemmarna som har presenterat låtarna idag. Och de har gjort ett fantastiskt bra jobb. Vi har Melvin. Clara. André. Ida. Jag tror inte att det var sista gången ni fick höra dem. Som ni kan se på baksidan av programmet så står där kommande konserter. 29 maj i Hemviksparken är nästa konsert. Och sen har vi ju då höstkonsert och vi har nyårskonsert. Det vet vi inte så mycket om än. Men vi vet datum. Den 29 maj är alltså nästa konsert. Följ oss gärna på Facebook och Instagram. Där kommer information om alla våra spelningar. Och YouTube får vi inte glömma. Där finns massor att se som vi har spelat. Och det kommer snart från denna konsert också. Nu ska vi gå på sista låten, allra sista låten. En låt som heter Viva Musica. Leve musiken. Tack.
Lugus, Hanna! Ja.